Jag var en liten livad fyr från Dalarna jag kom. Jag ville ut i världen och se mig lite om. För jag ville praktisera, med flickor kurtisera. Med flickor kurtisera, det tyckte jag väl om. Och jag var blott 17 år när jag från hemmet for. Jag ville ut i världen, jag ifrån far och mor. För jag tyckte jag var allt för god att hemma gå och grava jord. Jag ville upp mot höga nord och bli en man så stor. Och min resa genom Sverige, den gick väl nog så bra. Ty lite öl och brännvin jag fick mig varje dag. Och jag gick och spekulerade, på far och mor funderade. Gud vet om jag dem återser, det blir visst aldrig mer. Och när jag kom till Norge, strax arbete jag fick. Jag sörjde ej för hemmet, ty allt i hand mig gick. Och jag vänner sökte vänner fann. En fästemö fick jag så grann, som trodde att jag skulle bliva hennes äkta man. Men då jag hade varit hos norrmannen ett år, då fick jag också pröva på ödslighet så svår. Ty jag blev skild från flickor, jag ifrån glas och brickor, och jag blev dömd att sitta i fängelse ett år. Och när jag hade suttit på ensam cell ett år, då tänker jag på vännen för varje dag som går. Och i tankarna hon för mig står, med sin röda kind, sitt blonda hår. Och jag önskar att jag vore där som lilla vännen är. Men när jag slapp ur fängslet fri en resa då jag fick, allt ifrån Kristiania till Dalarna det gick. Och nu har jag farit runt omkring i hela Skandinavien. Och nu är jag hos min lilla vän i Dalarna igen. Och nu arbetar jag i Avesta på grund till en fabrik. Här tjänas inga penningar, i heller blir man rik. Så jag tar maran på min rygg, så vandrar jag så nöjd och trygg. Mot bättre utsikt, bättre hopp i Gävle stora stad. Men då jag kom till Gävle, ej arbete jag fick. Igenom norra Uppland min luffa resa gick. Och jag frös och jag svalt, jag gick mig i halt. Jag sov i ladorna fast kallt. Men Upplands bönder tänker jag får lön på domens dag. För när det ska inför Herren stå, då säger han som så. Ni gav ej luffan föda, till han fick sugen gå. Och nu får ni gå till Belsebub, och stekta bli till rubb och stubb. Och då blir himlens bästa sal beredd för glada Karl, sa han.